Jag befinner mig inne på planet som har precis landat från Stockholm, som sagt. Och vi får sitta kvar här inne. Vad har ni fått för information av flygbolaget? Ja, att det är avspärret och att vi får inte komma ut. Men vi har fått lite luft inne i planet nu, så det känns ju bättre. Har de gett er någon tidsuppfattning hur länge ni kommer vara tvungna att sitta på planet? Nej, det vet vi inte i dagsläget. Men jag menar, vi mår efter omständigheten är bra, så det är... Ja, vi får ju sitta och vänta på informationen, men det är klart det är lite trist. Hur länge har ni suttit på planet, alltså på Landvetter, hittills? Vi har suttit ungefär en halvtimme. Och ni har ingen information hittills hur länge ni kommer sitta där? Nej, men vi misstänker att det kan bli ett par timmar, men vi hoppas på det bästa. Så. Du låter ganska lugn, men om du ska beskriva hur det känns att sitta i planet och inte veta än så länge när ni får gå av? Ja, det är liksom, man får ju ha förståelse för situationen, så att ja, vi får vänta på informationen helt enkelt, vad som händer. Vi hoppas att vi får komma ut så fort det går, såklart. Men det är klart att tryggheten är ju viktig för passagerarna, så vi har förståelse för det. Men det är trist, självfallet.